Det finns 9 kretsar i Dantes Inferno. I detta 9:e strövtåg väntar ett hus på döden, vilket säkert för detta blir ett inferno. Det är sista villan av ett antal från 1900-talets första decennier på denna sidan Tureborgsbron. Och det är nu denna sista villa som ska förpassas till en sista vila. Här har den stått sedan 1907. Ja, i alla fall grunden. Huset blev klart först 1909. Och snart står det här icke mer. Det sägs vara i dåligt skick. Sämre inuti än utanpå. Även om jag som amatör inte tycker att skicket ser så dåligt ut på utsidan. Varken vad gäller målning, tak eller fönster. Men vad vet jag som amatör om sådant? Det ska nu rivas för byggande av bostadsrätter här i modernistisk stil. Vars utseende framträder på stora skyltar som gör allt för att dölja det gamla huset. En snygg modernistisk stil, säger vissa. Eftersom det som säger det verkar tycka att ett komplex i rött tegel i form av en fyrkantig låda är mycket snyggare än detta gamla hus med er unika utseende. Fredrik Friberg, herrekiperingsägare i Uddevalla, bebyggde fastigheten en gång. Huset, ja, det såg lite annorlunda ut då. Då var det klätt med trä. Och framförallt var det mindre på den tiden. Precis i mitten av 1900-talet så byggdes huset om och till och huset delades i 2 lägenheter. För visst andas huset flera stilar. Och dörren här till höger med det stora fönstret, den känns verkligen 1940-50-tal. Dörren intill till vänster, ja, den andas ju en helt annan, modernare tid. Fönstren, ja, de ser moderna ut. Men många av dem har ju en spröjsning med små rutor upp till på fönstret som är så typisk för jugendstilen som var modern ännu när huset byggdes. Jag undrar om ett hus kan ha en själ och om det kan minnas alla som har bott i detta och allt som har hänt här. Barnen måste ha haft roligt här med alla rum och trappor och dörrar och säkert en stor spännande vind med gamla saker på. Den stora trädgården och slänten ner mot ån har säkert inbjudit både till lek, båtturer och en och annan fest genom åren. En liten badhytt eller redskapsbod eller vad det nu kan ha varit står ännu kvar vid ån. Verandan mot ån och partytältets stativ minner om festerna och gungställningen minner ännu om barnens skratt, skrik och lek. Jag har själv fått nöjet att dagligen gå förbi huset och beundra detta under nästan 12 års tid. Jag undrar hur det kommer att bli att gå förbi det nya huset. Det kommer nog bli en annorlunda upplevelse, känns det som. Det är klart, det gamla måste ju stå tillbaka när tomten är värdefull och ett antal bostadsrätter kan byggas och säljas. Tureborgsvägen blir ju dock inte sig mer lik förstås, med tanke på hur det nya huset passar in jämfört med de övriga husen intill. Men det är kanske inte så många som tänker på sådant i detta läge, när det ju finns pengar att tjäna. Och det gäller att bygga fort och sedan sälja bostadsrätter. Vad som definitivt ägnar helheten på Tureborgsvägen en tanke är ett ensamt gammalt övergivet hus bakom höga stängsel som väntar på döden och som snart ska dra sin sista suck när grävmaskinen jämnade med marken. Farväl, Villa Friberg. Tack för alla våra fina dagliga möten
som jag fick med dig.